hoppas på det. Tjena, det är jag, Gabbro, från Nyköping. Snart ni kommer få se lite fetare. Fuck that. Snart ni kommer få se lite fetare musikvideos utav mig. Jag har min producent, Krippa. Sen har jag mitt egna lilla filmteam. Det kommer bli grymma grejer. Ni kan gärna se mig nu på YouTube. Det finns på YouTube. Det är bara att skriva Gabbro så kommer jag komma fram. Förhoppningsvis. Det är en ganska kort musikvideo, men det är bara för att visa vem jag är. Kom och se, inom svensk hiphop kommer jag bli ny där i alla fall. Jag hoppas ni kommer gilla allting. Damn! Det kommer bli grymma grejer i alla fall. Så jag hoppas ni njuter.